Tänk dig att du reser mot Vintergatans mitt, 26 000 ljusår bort. Om du ser dig omkring ser du miljontals brinnande stjärnor och ett stort svart hål. En gigantisk död stjärna vars massa har koncentrerats och bildat ett så pass starkt gravitationsfält att ingenting kan lämna dess yta, inte ens ljuset. Det här svarta hålet är 10 gånger större än solen och flera miljoner gånger tyngre, men det är långt ifrån det största svarta hålet i universum. I nästan varje funnen galax i universum har man hittat bevis på att ett svart hål existerar. Där finns svarta hål med en massa som är flera miljoner, till och med miljarder gånger större än solens. Men vad är egentligen ett svart hål? Hur bildas de? Vad händer när något kommer nära? Och varför existerar de? Alla stjärnor föds i ett flera ljusår stort moln av gas- och rymdstoft som kallas nebulosa. Därefter kan stjärnorna brinna i flera miljoner år tills de dör. De normalstora och de små stjärnorna kollapsar vanligtvis och blir en vit dvärg när de dör. Om stjärnan har stor massa, 1,4 solmassor eller mer, så kan den antingen bli en stabil neutronstjärna eller så har den tillräckligt stark gravitation för att bli ett svart hål. Det var i samband med att galaxerna bildades, strax efter Big Bang, det vill säga cirka 14 miljarder år sedan, som de flesta svarta hålen bildades. Allt som kommer i dess väg förstörs och sugs in av gravitationen. Den otroligt starka gravitationen beror på att det svarta hålet är väldigt tungt. För att få en ungefärlig insikt av hur mycket ett svart hål väger och hur stor gravitationen är kan du tänka dig jorden. Tänk dig att du börjar pressa ihop jorden så att den blir mindre och mindre. Ända tills jorden har fått en diameter på 1 centimeter. Då är jorden lika liten som en kula, men den har fortfarande samma gravitation och väger dessutom lika mycket som hela jorden. Om ett svart hål någonsin skulle komma nära vårt solsystem skulle allting förstöras och sugas in. Den skulle dra alla planeter och månar ur dess bana. Planeter skulle krocka med varandra och explodera till miljontals bitar. Kraften som orsakas av det svarta hålet skulle vara så stark att månarna, planeterna och till och med solen skulle bli damm och sugas in. För jorden skulle processen bara ta enstaka sekunder, men det skulle kännas som en evighet. Det kanske är svårt att tro, men ju närmare ett svart hål man kommer, desto långsammare går tiden. För någon som befinner sig nära ett svart hål och håller på att sugas in kan en sekund uppfattas mycket längre. Men det här sker bara innanför händelsehorisonten, alltså avståndet det svarta hålet behöver vara på för att kunna suga in något. Utanför händelsehorisonten kan man fly från det svarta hålet. Den 19 mars år 2008 tog astronomer i Texas emot signaler från satelliten Swift. Satelliten hade fångat upp information om ett starkt ljus som hade rest mot jorden från ett avstånd lika långt som halva synliga universum. Inom bara några sekunder var alla teleskop riktade mot det mystiska ljuset. Men ljuset var så pass starkt att man faktiskt kunde se det med bara ögonen. Ljuset hade rest från sin bildningspunkt till jorden i 7,5 miljarder ljusår, men var bara synlig från jorden i 30 sekunder. Efter att astronomerna samlat ledtrådar från teleskopen fastslog de att det otroligt starka ljuset hade blivit utsänt från födelsen av ett svart hål. Varför de svarta hålen existerar och vad de har för nytta vet man inte. Eftersom man inte kan se de svarta hålen i universum så vet man inte vad det är för något. De enda spåren av svarta hål som finns är vad man kan se genom teleskop.
Det man ser är alltså inte de svarta hålen, utan stjärnornas banor runt om. Ju närmare stjärnorna är punkten där ett svart hål befinner sig, desto snabbare rör sig stjärnorna. Eftersom man inte kan se de svarta hålen så vet man inte hur många det finns. Kanske finns det fler, men små svarta hål i våran galax som vi inte känner till. Kanske befinner de sig nära eller är på väg mot oss. Ingen vet eftersom de inte syns. Enligt forskares teorier har allting som skapat jorden och hela universum faktiskt redan blivit insugen i ett svart hål före Big Bang inträffade. Det betyder att vi redan kan ha blivit insugna i ett svart hål och att vi kanske lever i ett just nu.